Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min YouTube-kanal. Jag heter Martin Hansson. Och jag vill bara säga att det är snö här ute nu i Lindråd. Och jag tänkte bara, vad fan, om det regnar och då kan ju snön försvinna. Och om snön är kvar imorgon, då ska jag göra en video där jag typ är i snön. För det är, jag har en sån snöhög här ute. Så tänkte jag göra den lite större och sen bygga en typ tunnel i den, så kan man gå igenom. Så jag vill bara säga att det kommer säkert komma ut mer så här Xbox-videos, för jag har fått ett Xbox One S, en TV och Game Pass av min morsa. Men då tänker ni så här, men vad fan Martin, för fan bortskämd. Jo, men det var typ ett år, två år sedan, tre år sedan snart jag hade Game Pass. Och sen så har alltså, det är Xbox som jag hade hos mamma, det typ brändes upp inuti, för det var typ inuti en lådegrej, vad fan, en sån grej man sätter tvn på. Jag kommer inte ihåg det, men där var det i alla fall, där var den inne. Och det ska inte vara så, den typ brann upp inuti. Så jag fått ett nytt och då fick jag Game Pass med. Så när jag kom hit till min pappa i Lindråd, då tänkte jag, vad fan, jag kan väl logga in på mitt konto. Och anledningen till att pekade gick till att det var Xbox dit, jag vet inte varför. Men då loggade jag in på det kontot som jag hade hos mamma. Och det funkar. Så nu kan jag spela allt det som jag hade där. Så då hade jag typ något zombiespel som heter States of Days. Som var det zombieapokalyps grej. Sen så hade jag GTA, så nu kan jag spela GTA online och det är kul det var. Sen så hade jag också Dead by Daylight. Och det kommer ut någon video om det. Någon gång, kanske i övermorgon, jag vet inte. Men ja, så jag kommer göra en video snön i morgon när om snön är kvar. Men i alla fall, tack för att ni kollade på den här videon. Like gärna, prenumerera oss på tidsklockan. Så syns vi i nästa video. Ta hand om er och hej då.